Ja, tjena pass, det händer någon. Jag välkomnar ska just du där var tillbaka till en helt ny video här på kanalen. Och idag som vi ser på skärmen så ska vi köra lite Minecraft typ house contest. Eller som gör snyggast hus på 15 minuter. Så får man 15 liksom area. På 15 minuter vinner typ ett headset. Det var tre priser, så vi har ett headset, vi har en mus och vi har ett presentkort på Elgiganten. Så tre priser är den här videon. Så vill ni se mer Minecraft-videos, dra en fet like på videon. Vill ni se liksom liknande videos eller bara något annat med Minecraft, dra en fet like och kommentera också vad vi kan hitta på i Minecraft. Så gör det jättegärna nu. Och glöm inte bort att checka min musmatta och min XTMS finns länkad i beskrivningen. För att bli som fan. Hörrni, ingen mer skitsnack. Nu kör vi. Let's go. Så lycka till allihopa. Som sagt, priset är första pris är ett headset, andra pris är en datormus och tredje pris är ett presentkort på Eleganten. Så lycka till allihopa. Ni kommer få 15 minuter på er att bygga. Good luck and have fun. Man ska bygga något exotiskt. Exotiskt. Men i alla fall, du går ganska nice här ändå. De bygger exotiska saker. Det ska vara tema exotiskt. Det är till exempel strand. Det är, tänk typ Gran Canaria, Hawaii, sådana saker. Alltså pizzan Hawaii. Ja. Okay. Jag tänkte att vi kan åka och kommentera lite hur de gör. Alltså exotiskt, det kan ju vara ganska mycket ändå. Det behöver inte bara vara Hawaii, det kan ju vara liksom, det är exotiskt liksom. Här har de ett hus, här är en pool. Ja, men det här ser ut som vatten, det ska ju vara sånt här vatten tror jag. Eller? Jag antar det, att det liksom är så här mer blått, så det är ju det vatten är. Kolla hamparna vad man bygger i vitt, så modern. Ja, precis. I ull bara. Ja. 20 sekunder kvar. Det är klart att det talar fort som satan. Annars kommer det inte hinna bli klar. 3, 2, 1, 0. Där är tiden slut. Släpp alla era byggmaterial. Ni får inte bygga mer. Stopp. Nu får inte ni bygga mer. Så ni har byggt jävligt snygga grejer alltså. Många olika saker. Ingen är samma. Alla har liksom bra fantasi. Det gillar jag. All right. Vi kan börja härifrån. Kom här, fråga. Vi börjar här. Ja, yes, vi har dig. Tjuman. Right. Okay. Right. Berätta lite. Alltså jag tänkte ju bara så här klassiska en strand liksom. Ja. Yeah. Har ju den här fina, ni vet en så här badring som är en flamingo. Vi har några palmer med kokosnötter som trött ner och sånt. Ja. Ja men det här också. Det här vad är det här för något då? Vilket? Det här som jag kollar på nu, det här då. Det är så här parasoll och så ligger man där på stolen så har vi drinkarna där. Ej, det var fan nice ändå. Coolt. Det här är liksom en typ en ö eller typ vad en resort liksom. Ja, en resort, ja, precis. Jag har signat på Maldiverna bara. Ja, vi bara bara. Okej, får vi vad säger du, vad tycker du? Ja, det är väldigt bra faktiskt. Men det vi går ju också ut efter så här fantasi också. Det här är ju fantasi med den här drinken där, liksom flamingo och drinken och. Men jag säger fan ja alltså. Right, nästa person. Bra i alla fall. Jobbat med bygget. Vi går vidare i alla fall. Nästa person är den här personen. Är det här Kalle på Discord, hörni? Tjo, Kalle. Tjena. Right. Tell me about it. Vad har du byggt? Ja, jag tänkte lite hobbytema liksom. Men så vill jag få in den här exotiska stilen då. Ah. Så jag har farmen, palm och... Nu när man liksom tänker efter, är det ju liksom hobbit ja, liksom. Ja, precis. Mm. Jag är ganska stor fan av själva hobbit. Ja, så vi kan kolla hur det ser ut inne. Ja, för det är snyggt när man bygger, man använder mycket så detaljer och inte att det blir bara fyrkantigt. Precis. Man bara lägger lite buskar så här och då smälter in om man säger. Precis. Jag ser, det är snyggt som fan, men jag ser så här att det känns inte så exotiskt. Det känns lite för lite. Det var snyggt som satan alltså. För det var 15 minuter också. Men det känns liksom inte så här. Det känns inte så exotiskt, fattar ni? Om man jämför med det här till höger och det här till vänster, då är det här lite mer exotiskt, tycker jag. Så jag säger nej. Men det var bra jobbat i alla fall. Ja, jag säger faktiskt ja. Om jag hade spelat på Minecraft och var ganska ny i spelet, så hade jag kunnat tänka mig liksom att det här kanske skulle vara en standard i spelet typ. På något ställe vid någon kulle typ. Eller Ja. Vad menar? Nu menar inte jag att det är lätt, men att det skulle kunna... Ja, men liksom det smälter in skulle kunna vara en standard i spelet. Typ som de här gubbarna bygger själva typ. Ja men typ då, om det är ja nej, vad gör vi då? Då röstar chatten eller? Ja, okej, chatten, då får chatten rösta om det är ja och nej. Vad tycker ni? Men det blir så fel, för folk kommer antagligen säga nej för de vill ha ut folk. Men alltså grejen är så här, alltså nej. Temat var ju exotiskt och det finns inte mycket exotiskt. Det enda som är exotiskt är ju de här tre. Men då sa en av er ja och en nej. Nej, det var fler som säger nej. Ja, men Emily säger nej. Men okej, Emily får vara domare, hon säger nej. Bara. Ja, kan inte Emily vara med snabbt? Ja, eller hur? Kan du inte bara lägga mat åt sidan en stund? Jag säger nej i alla fall, jag tycker inte det är så jätteexotiskt. Men det var snyggt i alla fall, tyckte jag. Men okej då, du gick inte vidare, tyvärr. Men bra jobbat i alla fall. Skulle det vara annat tema, då skulle du förmodligen gå vidare. Right, här har vi Linus, eller Flinus. Linkis, tja! Ja, fan. Tjumannen. All right. Berätta om ditt byggande. Vad tänkte du? Hur liksom... Alltså,
min tanke var väl så här att det behöver inte vara så komplicerat hela tiden. Nej, precis. Liksom jag tog den där alltså simpla idén, gjorde lite snyggt glas här. Ja, ja men jag tycker det här är också helt simpelt. Här har du en liten pool eller vad det är, damm eller vad det är. Ja, damm mest. Dock saknar jag inredning, du kanske inte hann göra inredning. Ja, precis. Nej, men jag tänkte så här, det blev lite... Det är lite simpelt liksom. Ja, ja. Mm. Jag hann inte liksom göra något snyggt inredning. Då hade du blivit liksom en vanlig ugn och ban och käst här och där. Okej, Fogge, nu får du rösta först. Vad tycker du om det här då? Jag tycker han har byggt rätt bra ändå. Han har lagt till också så här lite detaljer, så här gräs för, så här på sidan. Ja, men det är det också. Ner på rutan. Samt han, så vet inte om han gjorde det med mening, men här har han byggt så här helt rakt på ena sidan här. Ena sidan har han liksom fått det lite mer smooth in typ. Ja, men precis. Ja, typ sådana grejer. Vi säger så här, hade han byggt likadant på ena sidan, då blir det så här. Ja, det ska vara lite slarv. Exotiskt är lite så slarv. Ja, det ska vara lite slarv. Ja, det tyckte jag var snyggt. Det är också en bra detalj. Och så att han använder smala rutor också och inte tjocka rutor. Mm, ja, precis. Ja, precis. Men jag ser nog... Vad svårt det är alltså. Tycker jag ändå. Alltså grejen är såhär, man får inte vara för snäll. Man måste ju våga säga nej också, det är som grejen. Men jag säger ja fan. Jag säger ja, men faktiskt ja. Right. Jag tycker ändå rätt bra. Du går vidare mannen, grattis. Okej, vi fortsätter till nästa. Pixon heter han. Apan som stirrar heter han på Discord. Va? Tja apan, tja. Tjena. Right, vill du berätta lite om ditt bygge? Hur du tänkte och vad du har byggt? Jag vet inte. Nej, du bara byggde någonting. Ja. All right. Här är, jag antar att det här är en solstol. Här är ingången till någonting. Jag vet inte vad, men någonting i alla fall. Ett hus typ. Jag skulle ha lagt den här solstolen kanske lite mer här borta. Här typ kanske. För den blockar liksom dörren. Kanske lite mer detaljer också. Tyvärr är ett nej för mig. Men det är ju ett bra jobb i alla fall. Man hade 15 minuter på sig. Och det är liksom, det är fel träd. Ja, precis, fel träd. Det är liksom, det är inte så, det är inget så här, det här är liksom svenskt. Fattar du? Det är inte exotiskt. Och jag säger ett nej med faktiskt, tyvärr. Mm. Yes, så Pixon, tyvärr, du gick inte vidare men bra förkämpat ändå. Vi keep going. Tjena mannen. Tjena. Okej, berätta lite om ditt bygge, vad du gjort och hur du tänkte. Det är typ lite parasoll, en handduk, den planteringar. Ja. Ett träd. En strand här som. Det är ingen palm dock det här. Det är det. Eller det kan vara exotiskt ändå, men man måste så här matcha med det man har byggt upp. Jag vet inte, kanske gjort det. Detta skulle typ bli ett skåp, men det blir jättebra. Ja, ah, okej. Okay. Men det duger liksom. Okej, okay, Fogge, nu får du börja. Vad tycker du? Nej, det är inte jag. Nej, jag tog den här ju först. Okej. Jag tycker det där är ganska bra. Det är 5x6, va? Han har byggt 16. Du har byggt 16, morsan. Han har byggt 16. Tyvärr. För jag sa det många gånger att man var tvungen att köra 15 gånger 15. Ah, men den här är fel. Du blir diskar. I'm sorry, dude. Men bra försök i alla fall. Bra byggt. Fett snyggt jobbat i alla fall. Vi går vidare till nästa person. Och det är Linus i alla fall. Jag vet inte vad han heter. Vad heter du på Discord? Han skriver inte sitt namn så han får skylla sig själv. Linus, du diskar. Hej då. Du skriver inte ditt namn. Och det här känner jag att... Ja, jag vet inte. Vi borde ta bort alla saker som inte är vidare eftersom inte bygger om eller något. Jag känner ändå att det här känns inte så exotiskt. Det enda som är exotiskt är liksom vattne och... Ja, vattne och det här typ. Okej, vi går vidare. Ja. Okej, Hampe 05. Hette han det i Discord. Okej, skit i hand då. Alltså, det här är så krånglig. Okej, Hampe. Hallå. Schumann. Okej, berätta lite. Har du byggt det här då? Eller snodde du om någon annan? Ja, jag har byggt det då. Okej, nice. Okej, berätta lite hur du tänkte. Hur tänkte du med det här moderna? Jag började på det här vita då. Alltså huset. Och sen kraschade min dator så att den stängdes helt av. Åh, och sen nej. Hann jag knappt bygga något utanför. Åh, vad surt alltså. Ja, faktiskt. För att det är liksom mer modernt nu än vad det är liksom exotiskt. Det enda som är exotiskt det är liksom vatten och ja, det här liksom. Så det blir ju ett minuspoäng på det liksom. Jag känner liksom... Fan att din dator kanske har gjort asfeta grejer utanför. Jag tänkte typ att man kunde bygga så här innepool och så strandar ut och sådana saker. Ja, jag hade typ så här 7 minuter kvar när den stängdes av så... Åh, fan. Ja, men vad ska man säga? Alltså jag måste nog säga nej ändå alltså. Ibland har man ju otur. Men det var väldigt snyggt gjort alltså. Det var bra start alltså. Ja, tack så mycket. Men bra jobbat i alla fall. Tack. Bästa alltså. Och all right. Ja, vad säger Fogge? Men vi drar vidare. Vi tar här borta. Vi dammar av allt här borta.
All right. Så nästa person, vem är det här då? Det är Tobbs är det. Tjena mannen. All right. Kan du berätta lite om ditt här bygge? Ja, så här tänkte jag. När jag var utomlands på Kanarieöarna så bodde jag i typ exakt sånt här. Är det? Hej. Smart ju. Ja. Så du tog liksom så fantasin från när du var utomlands sist. Jävligt smart faktiskt. Jag har ingenting med inredning dock. Nej, det är lite minus dock, men ibland så hinner man inte det, för du fokuserade på som, hur det ser ut på utsidan istället. Det är väldigt smart också att bygga på höjden, för då får man ju ännu mer utrymme. Exakt, än det var jävligt smart faktiskt. Men jag kan säga så här, dina föräldrar bor ju vara jävligt rika i alla fall om du bodde så här. Men jag tycker ändå att fantasin var bra att du tog någonting som du har varit på IRL och byggt det liksom till Minecraft. Så jag säger nog ja bara för det liksom. Det är inte jättemycket exotiskt ska jag nog säga. Det är typ nästan ingenting här som är exotiskt. Så egentligen borde det vara ett nej bara för att det är så. Jag vet inte alltså. Ja men Fogge, bestäm du. Du bestämmer. Några minuter till så tror jag det kunde bli riktigt bra faktiskt om man har haft några minuter till, men tyvärr så var det bara 10 minuter. Så jag säger nej tyvärr. Men i alla fall, Tobbs tyvärr, det var för mycket så här modernt liksom. Men det var bra fantasi att du liksom byggde någonting som du hade varit på innan. Okej, vi fortsätter nästa. Här har vi nästa. Det är Trolle. Jag har för mig att han har disconnectat. Han är inte med. Hej då. Då går vi till nästa. Kimsy 4, är du här? Ja, Kimsy, tjo. All right. Vem är du? Vad heter du? Jag tänker att här var i alla fall. Coolt, lite olika träd, konstigt. Men, vad här bord? Det är parasol här. Ja, träden är utanför brorsan. Okej, nu drar vi fort. Vi skyndar oss nästa option. Här. Det här är, kommer förlora. Tja man, okej. Om jag tänkte liksom bara så här. Alltså jag vet inte vad. Jag vet inte. Berätta lite så här, vad är allting? Typ. Så på tak, grill och grejer. Mm. Ja. Wow. Bästa förklaringen. Ja, på taket där är löv. Jag ska liksom vara med så här, vad är för exotiskt? Jag tänker typ så här, jag känner inte någon så här exotisk feeling av det här tycker inte jag. Inte jag heller. Men det var väldigt bra byggt tycker jag ändå. För att vara 15 minuter. Är det för stort till och med? Ja, det är 17:15 också. Ja, tydligen. Sorry mannen. Men du, bra jobbat. Tyvärr så blir det diskar. Men väldigt bra jobbat. Men tyvärr mannen. Jag ber om ursäkt, men bra jobbat i alla fall. Right, nästa person, det är... Ta det här huset då. Det här. Ja, berätta lite om ditt bygge då. Min mus den glappade sönder i mitten här. Så jag fick inte mycket tid. Det är ganska simpelt. Visst, det ska jag vara. Nej, men det blev ganska simpelt. Nej men alltså jag gillar faktiskt det här. Det är sån här, vad heter sån här hus när man bor vid strand typ? Ja, det var det jag tänkte. Så här, man bor på typ ett... För jag minns när jag var i Turkiet för något tag sedan så bodde vi på något hotell och så fanns det flera sån här vid stranden typ. Man kunde, ja, men det är smart att tänka så. Men jag gillar det här. Det är liksom, det är samma bor i liksom... Jag gillar det här. Den där lampan kan man ha... Alltså kan man göra väldigt snyggt med att hänga alltså på många hus. Men dock är ingen som har använt dem. Men okej, okay, jag säger i alla fall ja. Han har fått in... tak. Ja, jag tänkte det, men ja, någon kan det börja regna tak, liksom. Eller typ. Jag tänkte bara men det är så här alltså stranden man ska sola och så liksom så. Jag tänkte, jag tänkte bygga lite så här kök eller något sånt, något slags sånt här. Har du fått lite gräs och sånt och då hade jag nog sagt ja, om du har fått lite mer gräs och såna grejer typ sånt. Men menar det ska vara på stranden. Ja, något sånt där. Typ. Okej. Det är ja och nej, så chatten bestämmer. Chatten? Ja men ja, alltså ja, så han går vidare. Börja bara. Fick jag ja? Du är ja. Jag ska skicka dig till oss, så gå inte därifrån. Okej, nästa person. Då tar vi det här huset där då. Här? Nej, här borta, här. 2G, kom hit för helvete. Kolla, de kommer se hela båten, kolla. Nej men alltså Twixie, vad är det här? Det här är inte ens, nej. Men är det Twixie? Eller ja, det är han. Var är Twixie då? Är det så där kan man båten. Han kommer åka runt. Ja, men i alla fall Twixie säger nej till det här. Nej, det är ingen jobb på det här då. Så vi går vidare till den här då. Ja, det här är min då. De här var inte lika långa först, men det har tagit så jävla lång tid så de har fixt. Ja, men hugg ner dem annars då. Men... Det här är ett para... Varför hugger folk sönder? Parasol. Det är ledsen. De det är parasol. Ett rosa. Så är lite färgglatt. Du måste rösta också. Vad sa du? Nej, Fogge får fan börja. Det är vattenfall här också som ni ser. Lite så här avslappnande. Så sjukt.
avslappnad. Det var det finaste jag har hört ikväll. Man fick feeling. Man sitter här och så hör man på vattnet som forsar ner. Det var det sjukaste jag har hört. Jag säger nej. Fan, jag säger faktiskt jag för att det är avslappnade vattnet. Ingen annan har Jag tyckte trär inte passade in här, jag vet inte varför. Men det är ju djungelträ. Jag har ju tagit djungelträ för det är djungelträ, allt är djungel. Det är ju inte, det är fan strand här. Tänk på avslappningen bara. Tänk på avslappningen. Vi kan sola på min solstol och lyssna på. Ja, det är fler nej alltså. I'm sorry Krille, nu går vi vidare. All right. Här, vad har vi här då? Vem är det här? Lite glid. No mic, vad har ni i mic? All right, vad tycker du här? Här har vi vatten, där ska vi föreställa så här vatten. Lite så här genomskinligt vatten som är cleant. Det här är palmer, antar jag. De här. Eller? Gud, det är solen eller något. Så jag säger nej. Jag säger också nej, tyvärr. Han skulle typ kunna liksom gräva ner mer. Så, fattar ni så här liksom? Och just så här typ, fattar ni? Ja, det kunde vara vattenställe, men det här gör jag också. Okej, vi går vidare, let's go. Okej. Okay. Jag känner att det här var inte så mycket byggt, känner jag. Något så kreativt eller något sånt där, tycker inte jag. Jag tycker inte det. Men jag säger tyvärr nej till den här. Jag säger nej. Okej, okay, let's go vidare till den här. Är från Discord och Twitch. Ja, det är, vet du, Sinkos. Tjo, Sinkos. Ja, hej. Tjo, mannen. Ja, right, jag tänkte här då bara en liten normalt här. Alltså, normalt. Bara lite vatten. Ett litet hus på stranden. Ta lite chill här bara. Ja, men jag gillar dock att lagt in olika saker i vatten så här. Liksom. Det var jävligt tråkigt om det inte var någonting i vatten. Hänger ni med vad jag menar? Sen har du liksom lagt lite detaljer på utsidan. Ja, men jag gillar det fan. Jag säger nog ja. Alla faktiskt med. Lagt in lite detaljer i vattnet och sådana saker. Kanske lite mer vatten i det här bygget. Lite mer detaljer. Det är som jag sagt tidigare. Att det är bara fyrkantigt. Ja, precis. Det är bara fyrkantigt och det blir väldigt simpelt. Men jag säger ändå ja, för vad orange sänger dig. Alright, men vi går vidare. Let's go. Ja, okej, okay, då. Nu har vi den här shiny alle. Tell me about it. Det här då att man har ju spelat Minecraft förr, så man kör lite så här gammal style. Ja. Och sen så har vi lite folk här i vattnet, hovet. Sen så har vi Fogi, både Fogi och Saiyan behöver lite färg på sig. Nej, men jag tycker att det är lite coolt att du har lagt så här de här plattorna här som är ja, den typ ja, den färgen. Det är såna plattor man går i när man går in på pool typ. Sen har du det klara vattnet, sen har du massa huvud, vet du vad det är, människor som bladar antar jag. Så jag säger nog ja. Jag säger nog fan heller. Det är fortfarande 2 år, fattar jag inte. Oj. Vad är det vita? Är det för att spegla vattnet? Det är skum. Skum. Det är skum. Så kommer det alltid så här skum. Skrattar inte. Ja, kom igen nu. Ja, skynda på. Ja, jag säger ja. Welcome to Sight TV. Okej, Sight TV har ingen... Har tyvärr ingen Discord som funkar inte. Okej, vi kör så här i alla fall. Jag antar att det här är en bar. Det känns som att man går in här och tjock. Ja, bara ta en Pink Panther bara. Pina colada bara. Ja, i alla fall. Jag känner att det är ganska simpelt. Det är exotiskt, men jag vet inte. Finns såna här i utlandet? Såna här? Det här är väl Sverige? Nej, det här finns inte i utlandet. Där har vi till och med Mjölby. 12, 13, 14, 15, 16. Ja. Mannen, du fick bara diskvalificerad. I'm sorry, men det var bra jobbat. Vi går vidare. All right, berätta lite om ditt bygge, vad du tänkte och hur vad du gjort. Alltså, jag gillar ju bygga väldigt mycket modernt och sen så när jag varit utomlands rätt så mycket så är det såna här saker jag ser. Sen Men jag tycker ändå att det är ganska coolt att du är så här modernt och exotiskt på samma gång liksom. Du valt så här exotiska dörrar också. Fattar ni? Alltså det är inte så här vanliga standarddörrarna. Inredning är ju typ minus för det är ju ingenting inne, men ibland så hinner man inte. Men jag tycker ändå att det var ganska coolt. Jag säger nog ja.
den här faktiskt. Jag säger ja med faktiskt, för jag tycker att det här ändå rätt bra byggt ändå. Mm. Här så har vi Brainstorm heter. Right, berätta lite hur du har byggt, vad du har tänkt. Jag har gjort som de flesta stränderna. Ja. Solar, drinkar. Parasol. Parasolen är ju fliten dock. Nej, jag skojar bara. Men det är mest bara. Nej, jag skojar bara. Sen har vi ett sandslott här. Mm, sandslott. Och sen har vi en så här hoppare där man hoppar ner i vattnet. Ja, och sen vad är det här vita då? Nej, det är ju så här bodring. Ah, snart. Hey. Men, okej, Fogge, nu får du börja. Jag skulle nog säga det där med solstolarna och sen den här koppen, det var snyggt. Mm. Jag säger... Skulle det vara något, kanske något staket eller någon form av kanske något hus eller mer vatten? Mm. Jag säger jag tycker typ träden är skitfula. Ja, jag är inte bra på Minecraft. Men jag säger också tyvärr nej, men det var jättebra jobbat i alla fall. Snyggt jobbat i alla fall. Okej, ha en bra stream. Du är detsamma, ha det bra mannen. Okej, nu går vi till den här bananen då. Okej, vad tänkte du när du byggde den här bananen? Alltså det fula, det första bananen var ju snyggare tyckte jag du gjorde. Den här var ju inte fula tyckte jag. Ja, men fortsätt. En sån här kutter, bubblor i. Ja, det är fan sant. Ej, det är fan sant. Ut bubblor alltså. Ej, vilken detalj. Sen här, när man ska upp i kutsin så tar man Indiana Jones-vägen. Den bubblor på oss. Fan vad smart ändå alltså. Jag ser nog jag bara för att lagt in den där detaljen. Dock, bananen tycker jag fuckar upp allting. Sen går vidare. Ja, okej, ja, bra. Nu är det bara två bildning kvar, den här och den där kvar. Okej, nej. Här har vi, det här var det jag gillade dock. För att han lade till Village. Kolla här, kolla vad det står här. Village och sånt. Kolla vad det står här. Hur många O är det? Ja, det är hur många O är det. Men han kan skriva nolla istället för O, okej. Ja, okej. Men han skrev så, dock är stort chat där, det gillar inte. Men i alla fall, jag tycker att han lagt in Village till såhär bartender eller typ såhär ge mat. Vi antar att det är all inclusive, så man kan ju ta och gå och ta mat där. Här har vi Hoppborg, kan man bara ta en, gå hit, bara tjo, hasta upp det, bara, då kör vi, bara hoppar vi här. Men jag säger nog ja på den här. Nej, men i alla fall, här är det sista, och det är från Exos. Ja, okej, vad tycker vi Fogge? Tell me about it. Jag började med huset och tänkte liksom bygga klart det taket och så, och bygga inredning, men jag hann inte mot slutet, för jag byggde en... palm som jag inte blev nöjd med. Right. Jag tycker det är ganska bra. Men det är bra att ha lagt in grejer i vattnet i alla fall, så det är bra tycker jag. Ja. Men det är lite för fyrkantigt där. Jag säger tyvärr nej. Jag säger tyvärr nej också. Så, finalisterna. Okej då, men kan vi gå ner till live sen snackar vi med finalisterna. Kan man stänga av regnet snälla? Clear. Nej. Seven Cloak, driver du? Nu, jag får ingenting säga det. Jag vill dra. Var det hon fiskade i tjejens hemsida eller? Nej, vad jag stänger ner den. Men är du kass eller? Jag råkar skriva stopp och så råkar jag trycka enter. Den som får mest röstningar nu, eller de tre som får mest röstningar kommer och vinna. Som sagt, nummer ett kommer och vinna headset. Nummer två kommer och vinna en datormus. Och nummer tre vinner ett presentkort på... Elgiganten. Det är bara 22 som röstar. Kan inte fler rösta? Fan är det här? A few moments later. Vi tar hem vinsten på ett headset. Gaming Alvis tar hem andra priset och Abax tar hem tredje priset. Grattis till er. Jag kommer skriva upp er på listan här vad ni har vunnit.